Så, ni har fint ställe jag har hittat där jag ska få stå på när jag behöver ladda mina batterier. Varm glögg. Ja, jag befinner mig på vackra Kinnekulle. Hos ännu en vän, en före detta kollega som har erbjudit sig att jag kan få stå här hemma hos henne. Och jag är så lyckligt lottad som har så många fantastiska vänner. Så det har löst sig. Nu kan jag stå här på och ladda mina batterier. Sen ska vi göra upp vad jag ska betala också. Det är det svåra när man bor hos vänner. De ska ta betalt och jag ska veta vad som är rimligt. Men nu har jag tur för att Marlene som jag bor hos nu, hon har koll på sin elräkning. Så hon kommer se vad som blir extra. Så det blir spännande. Det kommer i alla fall säkerligen bli billigare att stå på campingen för 220 kronor dygnet. Det tror jag inte att jag gör slut med så mycket el här. Och det leder in mig på vad jag har tänkt på idag. Alltså som jag sa, jag vet inte om ni kan höra nu. Det regnar. Det har regnat nästan hela dagen. Det höll upp en liten stund och då sprang jag ut och tog lite filmer runt omkring så att för att visa för er på ett ungefär var jag står. Det är så vackert. Det är så vackert och så lugnt och fridfullt. Och det bästa, det var det, såg ni? Det var eldstaden. Jag får elda hur mycket jag vill där. Så regnar det inte. Nästa gång jag kommer hit så ska jag elda. Och det är precis här bakom huspilen. Så det är perfekt. Och ved finns i vedborden. Underbart. Men jag börjar prata om det här med vad kostar det att bo eller kostar elen och så. Och idag som den här, det har varit så lugnt och stilla. Det blev ljust liksom 9:15 på morgonen. Solen gick ner strax efter 3. Det blev aldrig dagsljus nästan. Men det gör inte så mycket. För jag har ju gjort det hur mysigt som helst här. Och jag tror att jag måste jobba med min inställning att de här dagarna är värdefulla. Jag får tid till återhämtning. Jag får tid till att tänka. Och bara reflektera. Och det har jag gjort jättemycket idag. Och då hamnade jag på de här tankarna om minimalism. Alltså det är väl ett ganska nytt ord. Jag vet inte när jag hörde det första gången. Men det är ju rätt på modet i alla fall det här ordet. Jag tror att jag har varit minimalist i hela mitt liv. För jag har aldrig gillat det här med shopping och spendera pengar. Och saker som jag inte behöver. Sen har mina pengar försvunnit ändå. Det är inte så att jag har samlat massa på hög. Men just det här att shoppa har jag i alla fall inte gjort. Och har jag handlat så har jag handlat i många, många år på second hand. Kläder och sånt. Och till barnen och ärvt grejer. Och när jag var tonåring så ärvde jag. Min mormor jobbade på H&M. Och hon köpte ju med sig massa, de fick köpa billigare då. Så hon köpte ju massa kläder till sig. Som hon knappt använde. Så jag ärvde alla mormors kläder. Så det sa jag alltid, det är mormors. Jag tyckte om att vara lite annorlunda på den tiden också. Det var inte många som gick i sin mormors kläder i alla fall. Men sen det här med minimalism. Ett nytt ord som jag tror att jag har levt länge. Och när det gäller kläder och sånt som sagt var. Och när man bor så här då, så alltså man får ju inte plats med någonting. Eller väldigt lite grejer i alla fall. Så, vilket jag tycker är så skönt. Det blir ju liksom automatiskt minimalistiskt att bo i en husbil. Men när man, om jag återgår till det här med elen. Alltså att stå på en camping då kostade... Det är för ett dygn för mig häromdagen då. Du som såg förra videon.
vet att det kostade 220 kronor för mig. Och ja, och då stoppade jag i min kontakt. Och så pratade jag med dem på receptionen. Hur mycket el gör man åt mig? Och han sa där, och alla säger det, det är så väldigt olika. Men jag tänker att jag har ju ingenting här som drar el förutom laddningen på batterierna och elpatronen som jag har i mitt alldelssystem. Och jag känner att det är också en del att vara det här minimalist, att fundera på vilka resurser man använder. Jag vet att jag får tips om köp en elplatta och ställ på spisen så behöver du inte använda gasol när du står så här. Och man pratar om kaffekokare, vattenbryggare, nej vad heter det, vattenkokare och så. Men jag vill inte ha grejer, jag vill inte gå och köpa sådana saker. Och jag vill inte ha massa saker jag måste stå med kontakt. Så det är ju inte mycket el jag gör slut på, så jag tror att jag är nog rätt billig i drift när det gäller elen. Och det känns ju också lite bra med tanke på att det är ändliga resurser. Och en annan sak som jag också har tänkt mycket på senaste tiden. Jag höll på att bli utan vatten av ren lathet. Jag kan tanka vatten på arbetet för vi har en trädgårdsslang där så att det är bara att dra ut den. Men jag brukar vara så trött när jag ska gå från jobbet och vi har på rasten inne jag inte. Så att jag, det är ju bara att stanna kvar och fylla det där. Men jag drar mig för det där. Och nu höll jag på att bli utan vatten häromdagen. Jag har gjort en liten film och visat hur det såg ut då på grund av det. Här kommer den. När man postar filmer på YouTube och lägger upp på Instagram sådär, så är det ju alltid tjusigt. Jag plockar undan, jag väljer liksom vad jag ska filma och sådär. Men jag tänkte jag skulle visa hur det kan se ut när man det inte är så himla tjusigt. Nu har jag disk precis hur mycket som helst. Så här, alltså, jag har inte diskat på jättemånga dagar. För jag hade lite vatten. Jag har prioriterat dusch och annat till vattnet till sista. Och att det räcker till kaffet. Men igår fick jag fyllt vatten på jobbet och då kan jag unna mig lyxen att diska idag. Och det har varit så illa så att jag har faktiskt liksom gömt undan grejer för att jag inte hunnit. Eller jag har inte kunnat diska då, jag har inte vågat tömma systemet. Så nu har jag hittat liksom kastruller som behöver diskas. Jag har lagt dem ner i skåpen utan att diska. Jag har lagt lite hushållspapper i med lite fukt så, där, så att det inte ska torka helt och hållet. Men det hade självklart torkat. Så nu får jag ta tag i den där disken. Och får det lite snyggt och ordning igen. Alltså det är så här, när jag jobbar så hinner man. Alltså det är det här mörkret som jag tjatar om. Alltså man är så trött på kvällarna. Så att jag gör inte sådana här grejer utan jag bara bort med det. Det finns, jag är säkert jätteslarvig jämfört med många andra. Men jag kan tänka mig att jag inte är ensam heller om att ha det lite stökigt runt omkring mig. Och så visar jag inte det när man lägger upp på Instagram, Facebook och sådär. Då är allting så stylat och fint. Men jag tänkte det kan vara nyttigt för er också att se att livet är ju inte alltid så här. Men jag började också fundera på det här. Hur mycket vatten gör man åt mig egentligen? Jag har ju en tank här på 100 liter färskvatten. Jag har aldrig fyllt den fullt för att jag vill inte ha så mycket vikt. Vatten väger ju. Men när jag har fyllt då kanske hälften eller 3/4 så räcker det hur länge som helst tycker jag. Alltså 2 veckor. Och då... Jag duschar inte här varje dag. Jag duschar inte varje dag överhuvudtaget. Men jobbar jag så passar jag på att duscha på jobbet. Ibland duschar jag hos min kompis i Skövde. Så där, men jag tvättar håret gör jag här. Jag diskar ju.
dricker mycket kaffe, det går ju vatten det. Jag lagar mat, det går vatten till det. Jag dricker te. Och ändå räcker vattnet så mycket. Och toan gör tydligen åt ungefär 20 liter. Någonstans hörde jag i alla fall, om vattentanken är 100 liter så är 20% 20% är till toan. Så jag blev lite nyfiken på det. Hur mycket vatten gör man åt på om jag hade bott i en lägenhet? Så jag har googlat lite och tog fram lite siffror. Skrev upp de första siffrorna jag hittade på hur mycket vatten man gör åt. Och då blev jag helt chockad, för då står det att i Sverige så gör en person per dag åt 3900 liter vatten. Och jag bara såhär, va? Det kan väl inte vara sant med tanke på att jag klarar mig superlänge på 50 liter. Men då var det en siffra som heter virtuellt vatten. Och det är allt det vattnet som går åt för att producera den mat vi äter, alla kläder vi har på oss och alla andra produkter som kräver vatten i sin tillverkning. Då räknar man att en svensk är åt med 3900 liter vatten. Och där är jag ju också med i då. Alltså jag köper ju kläder även om jag köper på second hand och får och så. Och mat. Mat köper jag. Och jag börjar titta lite på det här med hur mycket vatten går åt att producera olika mat då. Den värsta boven var ju kött egentligen. Men jag tycker om avokado och jag har inte skrivit upp de siffrorna. Jag vill nästan inte tänka på det. Det var jättemycket vatten som går åt för att få fram en enda avokado. Så att jag är ju med absolut i de där 3900, även om jag förmodligen ligger lägre då. Men annars så gör man åt i Sverige 140 liter vatten per dag per person. Till dusch, mat och toa. Alltså tänk att vi fortfarande har vattentoaletter i Sverige. När ska det bli så att vi inte använder färskt rent vatten och spolar på våra toaletter? Jag undrar när den dagen kommer, när vi slutar med det. Men då gör ju jag åt minimalt med vatten. Och det känns skönt. Så jag blir, med det här babblandet, vad vill jag säga? Jo, jag säger att flytta ut och bo i en husbil så blir man medveten. Och idag då när det har regnat hela dagen, när jag legat och tänkt på såna här och googlat lite siffror och sådär. Så känns det rätt bra. Även om en husbil är ju också miljöbov genom diesel och ja, tillverkningen har ju kostat massa energi att tillverka en sån här då. Men genom att flytta hit så minskar jag i alla fall på både el och mat eller vatten då i mitt dagliga liv. Så att jag kanske kan betala igen lite av vad det har kostat att tillverka lilla fina och det jag släpper ut av diesel. De få sträckor jag kör. Jag kör ju inte heller så jättemycket. Alltså jag använder ju inte husbilen för att än så länge i alla fall. Jag kommer säkert göra det sen. För jag drömmer ju om att resa. Men i dagsläget reser jag inte mer än max 2 timmars omkrets. Och ja, jag rör mig ju inte jättemycket. Det kanske är därför så många yngre människor och kanske en del äldre också lockas ut av det här livet. För att man vill leva enklare. Man vill inte göra åt så mycket resurser. Och man vill kunna klara sig på klara sig själv. Vi kanske till slut så blir det så många som vill bo så här så att det blir ett problem det också. Inte vet jag. Ja, så här kan det bli när man sitter i en husbil och har det mysigt en hel dag. Att man funderar lite.
Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, oh. Why did she go? Oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Why did she go? I met her back in 2005. God morgon. Nu är det onsdag morgon. Och jag har fått stå här på fantastiskt vackra Kinnekulle i 2 dagar och bara njutit, som ni har sett. Nu ska jag dra ur sladden. Nu är batterierna fulladdade och de har laddats i en väldigt vacker miljö. Alltså själva sladden har varit väldigt fint. Alltså, har ni sett så vackert hus? Det här är vedboden först och längst bak i förrådet. Marlene, jag bor hos en konstnär och jobbar i trä. Så det finns såna här vackra installationer lite varstans. Och sånt vackert fönster. Alltså mina slangar, sladdar har väl aldrig haft det vackrare. Vilket ljus! Och så det här vackra fönstret. Oh, glad blir man. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.